est bra. Oj. Elsa stannar här, det blir bäst så. Men hon går fram, annars jag märker att hon vill dit. Det är ingen bra idé. Lillebror, du är väldigt hungrig. Stanna. Det är tappas nu. Nu är tappas. Men jag kan gå på tappas. Jag kan ta det först. Och vad gulingar är så duktiga. Ja, de är så duktiga. Men vi har varit med ett tag. Ja, vi vet hur man jobbar. Så jag följer Anse, ser du det? Anse som de tar. Du skulle kunna få honom att göra kullerbytta, Anse. Ser du det? Anse, kan jag få mer? Anse, jag kan göra high five om du vill. Sådana delikatesser där. Det är sådana delikatesser. Ja, de är från kärken. Och så får gublingarna få varsin, tycker jag. För de är fina. Och sen får lillebror det sist. Här, Anse, har jag.